Hej och välkommen till restaurangprogrammet. Vi befinner oss i köket och vi har ju två inriktningar på vårt program här. Och det ena är kök och det andra är servering. Ja, vi har ju fantastiska lokaler här på restaurangprogrammet då. Och just nu befinner jag mig i luckan ute i matsalen. Så vi utbildar ju på riktigt då, mot en öppen restaurang där vi tar emot riktiga gäster. Vi har även praktik självklart som alla andra har och vi har ett långt samarbete med många olika fina praktikplatser. Praktiken skulle jag säga, det ska bli jättekul. Dessutom sticker jag iväg här med 8 elever till Spanien i en månad som ska dit och praktisera. Som en stor del av matsalen och serveringsutbildningen så har vi också en jättefin bar här. Där vi blandar klassiska drinkar och även gör nyskapande sensationer. Jag heter Love Dahl. När jag kom hit från början så var jag ganska skoltrött. Så att jag fick väldigt mycket stöttning från början från mina lärare. Och de gav mig en motivation till att fullfölja det intresse som jag hade. Nu så ska jag vara med och öppna en ny restaurang på Sergels torg snart. Det känns bra. Det är kul att laga mat.